Det var roligt att så många har kommit hit idag. Jag ska väl börja med att beröra någonting kring det vi såg i förmiddags här. Alltså, eh, någonting som kanske saknar motstycke och ett nytt lågvattenmärke i den svenska politiska debatten. Alltså att en regering skickar fram statsråd för att informera då om oppositionen inför ett val. Jag tycker att det är häpnadsväckande och det är desperat av regeringen. Alltså det är ett försök från dem naturligtvis att försöka skyla över alla de problem som de själva har drabbats av, inte minst att de själva är, är, har fullt av islamister från ungdomsförbund och hela vägen upp i, i partiet som försöker söka inflytande och, och få inflytande över Sverige ytterst. Att man har misslyckats med samhällsproblemen, att brottsligheten ökar, att man har misslyckats med att, att hålla hemlig information hemlig utan det har kommit främmande makt till del i transportstyrelseskandaler och annat. Och Nu vill man skylla över det här och skylla över det på oppositionen. Jag tycker faktiskt att det är skamligt. Jag tycker att det är ett lågvattenmärke. Jag tycker att vi kan bättre i Sverige inför ett val. Så, med det sagt så tänkte jag att vi skulle gå in på dagens pressträff. Vi tar frågor efteråt, tänker jag. Kan vi inte få fråga lite om detta nu? Så får vi <laughs> jag förstår kan vi du du ta Hus det? i fred sen. <laughs> Vad säger presschefen? Ja, vi tar det efteråt. Då. Ja. Presschefen får bestämma hur vi gör med frågorna. För Jag tänkte nämligen gå in på dagens ämne, det som vi är här för att prata om. Det är nämligen något väldigt spännande och roligt som vi ska prata om idag. Det brukar ju sägas att mitt hem är min borg. Och, eh, så är det, därför att ett hem är ju så mycket mer än bara väggar och tak. Det är ju själva basen som hela vardagen utgår ifrån. Eh, det ska vara en plats dit man kan bjuda hem vänner och familj men det ska också vara en trygg plats dit man kan dra sig tillbaka och finna ro i den många gånger ganska hektiska och stressiga vardagen. Det är också här som livslånga minnen skapas och stunder som vi bär med oss genom hela livet sker. Och tyvärr så har vi nu under ganska lång tid sett en negativ utveckling på bostadsmarknaden. Vi har haft en stor befolkningsökning, inte minst på grund av att vi haft en stor invandring och det har lett till att vi behöver bygga många fler bostäder. Men det har inte riktigt blivit så många bostäder. Och den främsta lösningen som har presenterats det är att vi ska bygga fler hyresrätter. Och det är en rimlig ambition, det är klart att vi ska göra det. Men det räcker inte. Och har man ett alltför snävt fokus på en typ av boendeform, då är det också så att man lätt... Det gör att man då missar att också bygga alternativ, till exempel småhus. Och faktum är att Sverige har under lång tid producerat oproportionerligt många hyresrätter men alldeles för få småhus. Trots att det ju faktiskt är där det finns en väldigt stor efterfrågan. Så vi menar att det är dags att börja tänka i nya banor här. Vi behöver bygga trivsamma, trevliga bostäder och inte minst då i områden som idag präglas av otrygghet. Fler i Sverige måste ges möjlighet att äga sitt boende. Det handlar inte minst om förstagångsköpare som många gånger bär på en dröm som idag kan vara helt ouppnåelig. Jag tänker till exempel på småbarnsfamiljer som kanske vill ha ett litet hus med en liten täppa för barnen att springa på. Och för att kunna lösa detta så tror vi att vi måste tänka småskalighet. Så med utgångspunkt i det här så har vi tagit fram ett antal konkreta förslag på hur man skulle kunna lösa det här problemet och hur det skulle kunna gestalta sig i verkligheten. Så härmed har jag den stora äran att äntligen få presentera Sverigedemokraternas egna hemsprojekt, nämligen Sverigehuset. Det är ett typgodkänt småhus i traditionell svensk stil som vi skulle vilja berätta lite mer om idag. Så härmed så lämnar jag också över ordet till Mikael Eskilandersson som kommer att berätta lite mer i detalj om de tekniska förutsättningarna för det här förslaget. Tack så mycket! Ja, tack! Vi vill alltså införa en nationell typgodkänd husmodell och den kallar vi för Sverigehuset. Det är den ni ser här och det vill vi alltså för att öka småhusbyggandet i Sverige. Och här ser ni då den illustration av modellen som vi har låtit ett arkitektkontor ta fram. Och den är ritad utifrån hur vi tycker att ett bostadshus kan gestaltas för trivsel och för att på ett fint sätt ansluta till och lyfta den svenska byggtraditionen. Gestaltningen motsvarar därför också trygghet och det som många människor tycker om och känner till. Ni ser här också sektioner, planlösningarna, för ett tänkt typhus. Huset är ett en 15 en villa med 95 kvadratmeter byggnadsarea på marken vilket innebär att fotavtrycket alltså är 95 kvadratmeter medan boytan däremot blir 150 kvadratmeter cirka. Tanken är att huset ska passa till en gemen, genomsnittlig familjestorlek. Och det har alltså totalt fyra sovrum, varav tre på övervåningen och ett sovrum på nedanvåningen. Till höger på denna ser vi nedanvåningen och där är inlagt även en tänkt möblering av huset på de bilderna. Går vi fram en bild till så ser vi samma planlösning fast utan möblering. Och kvadratmeterantalet? Eh, 95 fotavtryck och 150 boyta. Och går vi fram ytterligare en till så ser vi här en vy över ett tänkt nybyggt villaområde. Som ni ser blir området varierande när husen placeras i olika även om det är samma byggnad i grunden. Men man kan givetvis även placera huset på exakt samma sätt på alla tomter om man skulle vilja det. Ett huvudsyfte med införandet av en sån här modell det är att möta den stora efterfrågan på villor som faktiskt finns och att få ner kostnaderna och att snabba på processerna för att bygga samtidigt som det ökar tryggheten. Sedan 1992 så har andelen småhus jämfört med hyreslägenheter minskat drastiskt. Samtidigt visar undersökningar att så mycket som tre av fyra personer hellre vill bo i eget hus än i lägenhet. Ändå ligger Sverige i botten jämfört med andra nordiska länder när det gäller småhusbyggande. Andelen villor i den totala bostadsproduktionen har de senaste åren minskat från drygt 40 till omkring 20 Och Det är definitivt ingen bra utveckling om vi vill tillmötesgå människors önskemål om att faktiskt bo i hus. Så Införandet av en nationell typgodkänd husmodell innebär en avreglerad modell utan kommunala särkrav. Ingen anpassning ska behövas. Egenskaperna ska bedömas centralt utifrån en specifikation utan koppling till hur huset produceras. Ritningarna ska kunna tillhandahållas centralt, exempelvis av Boverket. Kommunernas idag omständliga handläggning för byggärende kommer att minskas påtagligt med det här förslaget. Det innebär att avgiften för byggherren kommer att minska vi beräknar att åtminstone 25 000-50 000 kronor kommer att kunna sparas bara på bygglovsdelen. Kostnadsminskningen i byggprocessen som helhet blir då ännu större med tanke på de synergieffekter som förväntas uppstå. Många har efterfrågat ett nationellt typgodkänd modell för att underlätta byggande. Vår förslag är alltså inte taget ur luften utan tvärtom, detta är efterfrågat av marknaden. Viktigt att poängtera är att typmodellen inte tar bort möjligheten att fortsätta bygga helt andra hus som kräver individuell bedömning. Det behövs ju också mer än bara detta huset för att verkligen få igång husbyggandet. Därför har, vi har därför flera stödförslag till vårt huvudförslag som in, om införande av typmodellen för att öka byggandet och för att fler ska ha råd med hus. Vi vill stödja förstagångsköpare med förmånliga bolån och förmånligt bosparande. Dessutom behövs det andra uppströmmande amorteringskravet slopas. Byggmöjligheterna behöver förbättras på landsbygden så det går att bo i hela Sverige. Därför ska strandskyddet reformeras och riksintresseområdena behöver minskas både till antal och omfattning. Och Anpassningar behöver göras i befintliga riksintresseområden för att möjliggöra byggande. Det är viktigt att småhus prioriteras i kommunernas översikt och detaljplaner för att tomter ska frigöras och då kan Sverigehuset byggas i stor omfattning och mycket snabbt eftersom det inte kräver något bygglov. En maximal och för hela Sverige enhetlig handläggningstid och rimligt avgiftstak för byggärenden i kommunerna behöver införas och det gäller både för det här typhuset men också andra byggprojekt. De stora fördelarna och vinsterna med införandet av en nationell typgod typmodell, typ Sverigehuset, alltså. Det är korta handläggningstider, ökad konkurrens med lägre kostnader som följd, Det är ökat byggande, minskat bostadsbrist och motverkar trångboddhet. Det betyder också att fler människor skulle kunna skaffa sitt eget hus och sitt drömboende. Det betyder att rörligheten på bostadsmarknaden ökar och att flyttkedjorna som då uppstår kommer att skapa billiga lägenheter som blir lediga. Det ska leda till kostnadseffektivisering av hela byggprocessen. Den traditionella gestaltningen bidrar till ökad trivsel, trygghet och en känsla av sammanhållning. Vi vill också... Medverka till ökad hållbarhet genom att gynna svensk byggbransch och svenska materialproducenter. Därför är Sverigehuset ett klassiskt trähus. Och avslutningsvis, då, det är inget nytt med typgodkända hus i Sverige. Det har nästan alltid varit så att det är så vi har löst bostadsbristen historiskt. Soldattoppen kanske de första dokumenterade hustyperna. I slutet av 1800-talet kom egna hemrörelsen som gav bostäder runt om i landet och därefter kom trädgårdsstaden. Under 30-talet kom Per och barnrikehusen. Under sena år har Attefallshusen tillkommit men vi kan inte gärna ha en befolkning som ska bo i stugor på runt 30 kvadratmeter. Det behövs ett riktigt hus som går snabbt att bygga och som kan lösa bristen. Och Vårt svar på det är alltså Sverigehuset. Och med detta vill jag hänvisa till det kompendium, Sverigehuset, som är utdelat och som jag tror att ni har fått här. Och Det är vad jag har tänkt ta här. Och det finns mer information också på vår hemsida. Tack för mig. också. lämnar jag tillbaka till Vinge och frågor. Då. Tack så mycket, Mikael. Förlåt, jag ska bara avsluta. Tack så mycket, Mikael. Det här är som sagt ett... Väldigt intressant, spännande förslag i syfte att bygga bort både rotlöshet, otrygghet och försöka skapa ett Sverige där vi har bostäder, bostadsområden som folk faktiskt vill bo i.